Okay. It's time to play some Tekken. Here we go. Hejsan allihopa och hjärtligt välkomna till fredagsvideon här på Nörderiet. Primus Månsson här idag och jag tänkte bjuda på Tekken 8 och vi ska köra lite online matcher. Jag kommer inte värma upp eller någonting så vi bara hoppar in i det och så kommer det bli riktigt bra. Nej, men vi har ju kört mycket Tekken på kanalen sen tidigare och sådär, vilket har varit skitkul. Oftast är det ju jag som är the Tekken champ. Jag brukar vinna och sådär liksom. Och folk har börjat störa sig lite på det. Det är inte kul att se Primus vinna hela tiden. Så därför tänkte jag bjuda på online matcher där jag garanterat kommer få väldigt, väldigt mycket stryk. Och plus också, jag kommer inte att köra med min main som är Kazuya, utan vi kommer att köra som Martial Law för att det ska bli lite roligt helt enkelt. Lite av en extra challenge. Och sen är det ju också så här, och vi kommer också köra ranked så att vi förhoppningsvis levlar upp. Visst, jag är relativt duktig på Tekken, absolut. Men när det kommer till ranked och online, it's a different fucking story. Alltså det är liksom så här. Det är riktigt, du vet, så. Så att jag är okej på Tekken liksom. Kan bjuda på en match eller så. Jag är duktig med liksom gubbarna, kan karaktärer och bla bla bla. Men det finns levels på det här. There is levels to the shit. And I'm not there, but I want to be. Så att ja, vi har då Law som jag tänkte vi ska köra upp lite då. Upp i röven då. Och jag har faktiskt gjort en jäkligt cool design. Jag har försökt att göra en Batman i Martial Law bara för att coolt, eller roligt liksom. Jag älskar Batman. Så att det här är liksom vad jag försökte göra i customization. Och här har vi honom. Det blev inte som jag tänkt. Okej, vi hoppar in i det och ser om vi kommer in i en match. Och ser om vi vinner första. Oh, det är alltid super. Fan, jag är nervös. Shit. Oh, hur ska det gå? Jag vet inte. I don't know, bro. I don't know. Jag kommer ångra den här videon sen, så känner jag. Men nej, men vi kör igång. Vi ser hur det går. Hur fan gjorde jag den nu? Vänta lite här. Jag har redan glömt en attack. Det är bra. Bra förutsättningar. Yes. Vi möter en hoverrank-spelare. Det här kommer att bli dirty. Shit. Och så spelar vi in också. Fan. Huh. Here we go. Okej. Okay. Okej. Okay. Here we go. Okej. Okay. Okej. Okay. Here we go. All right. Yep. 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 That's cool. That's cool. That's all good. I don't care about that. That was pretty easy. Bra första runden då. Nice. Riktigt trevligt. Trevligt, trevligt. Oh. Oh, fuck. Oh, så kommer han där med andra. Ja. Men vi greppar där. Oh, ho, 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 ho. Vilken tur vi har där faktiskt, alltså helt ärligt. Oh. Shit. Nej. Missar vi ju allt. Som sagt, det är ju lite extra pressure så när man faktiskt spelar in. Nu är jag fast. Jag kommer inte låta. Åh, oh, jag trodde han skulle... Ja, jag trodde han skulle... Du vet, fan. Kom igen nu. Så. Här vi går. Nej, billigt. Oh! Nej, så... Okej. Okay. Nej, så är samma misstag där igen. Jag trodde han skulle gå lågt. Oh shit. Chilla eller? Ta det lugnt. Gud förbannat.
Okej. Nej. Nu tappar jag ju hela jävla matchen. Fan. Varför tror jag la? Åh! Okej, han blockade över. Det var ju tur fan. Nej, samma igen! Vad gör jag? Fan! Det går bra, nej. Vad kul! Roligt! God damn it. Ja, rematch på denna, fan. Mitt problem är också att jag är så jävla dålig på defensiven, va? Ja. Och så samma igen! Jag måste sluta med det! Gud! Can't move! Okej. Okay. Ah, fuck it, för kör en sån. Jag tror det borde ju döda honom, men man vet aldrig. Dö nu för fan. Nej! Shit! Gud! Nej! Ja, men snälla, låt mig fan breathe, goddamn. Så kör han den, ja. Där borde jag ju. Satan! Ja. Men gud, det... Halleluja! Kan inte röra mig för fan. Ja, chilla man en. Oh, jävlar vad det laggar där, ja. Det är ju härligt. Alltså, kan det bli bättre, eller? Are you serious? I can't play with this shit. What is this shit? Men va? Men, Där har vi han. Lurad! Så inåt det hela ficke. Got him. Punk as mother flipper. Nej, fel attack. Okej. Och så lågt där. Snyggt. Har vi lite comeback. Jag gör det inte på jättesnyggt sätt, men lite comeback ändå. Kör vi rematch igen på den här, eller? Vågar han dig? Klart han gör. Fuck. Oh god damn. Okej. Grabbing me and shit. Jag var alldeles för aggressiv. Där! This game is so fun. So fun, yeah. Love it. Fuck! Lite hit på han. Ah.
Ja, men snälla. Fuck, massa pauser. Do fucking shit. En till också. Ja, lite så fult, men vad fan. Jag vill ju vinna ju. Där. Nice. Men jag kan ju inte. Jag kan ju inte författa. Okej, okay, shit. Nej! Skulle ju, ja. Ja, nej, första matchen, ja, eller ja, tredje matchen blev det ju mot samma person. Ja, nej. Men jag, ja, nej. Vad fan, vad gör det? Vänta lite. Var det den jag menar? Nej. Eller var det det? Det var det kanske. Alltså bara testa här. Där, smack, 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 smack. Så att det, nej. Vänta lite, jag ska bara testa en grej här. Är det någon av er som kör Tekken 8, let me know vilken är eran main character. Och vill ni köra mot mig så lägg till mig på PlayStation. Jag känner ju nu att det var dumt kanske att man inte värmde upp. Tänk om man kunde få till den online. Alltså Martial Law är riktigt nice. Jag brukar spela med honom mycket på... alltså Tekken 3 och framförallt Tekken Tag Tournament 2. Då körde jag med Martial Law och Paul Phoenix. Riktigt bra tag team. De hade riktigt nice combos tillsammans också. Som man kunde bara bunkra upp liksom. Så att min tanke var väl lite det för någon dag sedan. Att men fan, jag testar liksom att köra lite Martial Law och online. Och bara se om den karaktären sitter fortfarande. Och om man kan lära sig någonting nytt med honom typ. Och sen så levlar jag upp med honom ganska snabbt. Men sen är det ju så, när du kommer till en viss nivå i Tekken 8, då är det så här, jaha, det är bara svettiga matcher liksom, och det blir bara svårt. Som sagt, det finns nivåer på den här skiten och jag är långt ifrån där. Det är just den här biten med att liksom finta av och läsa av motståndet, defensiven som sagt, och ta det lugnt. Att det är okej att ta stryk, men just då att gå till sidorna, blockera och när det är läge och allt det finns så mycket. Och frames och hit, alltså du vet, it's too much fucking in my, you know, I'm too fucking have, you know, too stupid head for, fan. Okej, andra matchen, vi möter Victor. Shit, I don't like Victor. Ja, men vi får se om detta blir bättre. Probably not, mate. Ja, önskar mig lycka till. Skriv lycka till. Jag väntar. Tack, nu kör vi. Okej. Japp, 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 japp. Nej, jag gör fel igen. Satan. Ja. Vi ska han ha. Oj, okej, han kör den så pass. Ah, missade den! Jävla mannen! Oj, oj, oj! Han var väldigt ivrig på rage-charten där. Damn, bro. I did not expect that, mate. It's like fucking mockery. Oj. Nej, en gång. Ja, vad är det ju? Oh, shit. Shit. Ah! Gjorde ont i min själ. Okej, okay, shit. Han kör hit den där direkt, ja. Ja, jag jobbar så, ja. Nej, missar det här. Det är inte bra. För tusan. Den tar ju inte mycket damage dock, alltså. Tyvärr. Okay.
fick vi lite så kombinationer. Det är rätt viktigt för mig. Amen! Come on, bro. Där. Ah! Snyggt. Ah! Fuck! Scheisse! Bort med din jävla kniv. Oh, vad gör jag? Billy mannen. Ta den. Oh, shit. Nej, fan. Oh, skulle blockat där bara. Jag var för ivrig. Oh, jag gör ju dubbel där, va? Fan. Ja, ja. Okay, I don't care. I don't give a fuck. Still got you, bitch. Oh. Okay. Vad gör jag? LOL! Ja? Still got you, bitch. Okay. Det var dåligt. Det är nu i såna här matcher. Så shit. Han cancelar, what a fucking wuss alltså. Skojar du med mig? För han var ju inte duktig egentligen. Åh. Oh, ja ja, skitsamma. Hur jag gjorde den? Nej, inte så. Ja. Jag hinner ju inte testa grejer förrän jag får nästa motståndare. Okej. Okay. Är det Victor igen eller? Nej, Feng. Aj aj aj. Feng mot Batman, here we go. Okej. Okay. Oh. Oh. Ah. Det är block på den mannen. Come on, bro. That's a block on your cock. Blocking cocks over here. Ah, yeah. Mm. Sug. Ta den. Ah! Ah! Ah, okej! Okay. Kör vi en sån rage art på honom. Bah! Rakt i benet. Landa varje gång! Ah! Cool! Oj, du, fel hål. Marshall, för du fan. Men va? Där. Nice. Tänk om vi kunde levela upp i den här videon. Det hade varit coolt. Probably not though, but yeah. We're gonna try. Haha! Nu ska vi få ner honom. Ska få ner honom i rank. Bort med honom från denna planeten, va? Ah! Ja. Okej, okay, snyggt. Där har vi han. Slår han lite på tårna. Det är bra. Oj. Snyggt. Tårna. Nej.
tårna. Pang. Då är master punkten i tecken. Det är tårna. Åh, oh, din man. Ah! Gud, honom på. Okej, okay, shit. Block. And now I will get you down the rank system. Bye bye, Junies. You know. Okej, okay. Se vad vi har att möta härnäst. Okej, okay, vi möter en Jin-spelare. Jin is a very fucking powerful character, mate. It's really powerful. Och så kör han med son, man. Det skojar de här mitt liv. Come on, bro. That is ridiculous. Sånt fattar inte jag att det är tillåtet i ranked. På riktigt, alltså. Det känns jäkligt märkligt. Alltså, liksom for real. Vad fan är det? Så löjligt. Ja. Jag trodde jag blockade där, men det gjorde jag inte. Nej. Jag är lite duktig. Jag trycker på en knapp som gör allting till mig. Fett. Fett utveckling på det. Ja. Jag lär mig spelet. Stupid shit. Dömade. Fan. Oh nej. Oj. Nu laggar det som fan här. Oj. Så, easy game. Men det borde bli, alltså jag ta bort det, Namco. Allvarligt talat. Rematch på den då. Det blir billiga poäng bara, fuck it. Ska lära han en läxa. Oh. Ska lära han en läxa. Easy, come on, bro. Come on! Ja, det var ju snyggt faktiskt. Att du blockar. Laggar ju som satan har. Yeah, great connection, guys. Yeah, doing great. Den borde vi döda honom på. Fine, yeah. Harlet. Men gud, alltså, connectionen är riktigt trash, man. What is this? What is this game? Tekken 8 lag edition. Fuck. Alltså det är så billigt, det är så jävla billigt, vet du. Vi har så här, pang, och sen så Richard. Pang. You did good. There we go. Vi kör en match till. Och sen så avslutar vi för den här gången. Och vill ni se mer tecken så tumma jättegärna upp den här videon. Kan vi nå 2 likes så kör vi en ny teckenvideo. Right, våran sista motståndare för denna episoden är Brian Fury. Ja, det här kan bli tufft. Vi får se.
Wish me luck, guys. I need it. Cool. Fan. Shit. Surprise, motherfucker. Jaha, det är en sån spelare. Kul. Ja. Så ful, ja. Ah. Men. Det är väldigt lätt att läsa honom, men det är ju bara bra. Där. Det var inte den jag ville göra, men okej. Där. Nice. Snyggt. Där har vi han, va? Jag dör på den jäveln. Skojar du med mig? Ah! Där, snyggt. Tack. Se om han kör en rematch också, så tar vi den också. Mm, nice. Kanske blir att vi levlar ändå. Den är jobbig, den sparken där, lågt alltså. Det är så jävla lågt. Ja. Ah, stör mig varje gång. Ah, så billigt. Och det funkar, det är det som är det jävliga. Okej. Där. Lite comeback. Ytterst lite dock. Han blå, ja. Snyggt. Ja. Dör på den, snälla. Yes.
Åh, vad skönt. Herregud. Okej, vi måste ta en match till. För det kommer vara promotion match nästa. Vi tar en till. Jag bjuder på en extra. Åh, gud. Jag blir för nervös. Vi möter Lasseman, Lars. Och nu har vi chansen då att levla upp. Men det är inte helt lätt. Så vi får se hur motståndet blir här. Cool, Lasseman. Okej. Okay. Come on now. May the Tekken gods be with us. LOL! Börjar bra här. Oh shit. Okej. I love it. Herregud. Ja. Tog oss ut där i alla fall. Det var skönt. Alla som är rakt av alltså. Jag har ju ingenting på Lars. Han rör sig så jävla snabbt och man vet inte vad som händer. Det här kommer inte hjälpa alls, men fan. Vi kommer ju inte levela upp. Det är ju en sak som är säker. Ja men. Herregud. Jag har inte in någonting typ. Där. Men. Nej, så blir det fel attack där. Det är ju pinsamt ju. Kul. Roligt. Nej, vi avslutar här. Jag är förbannad. Det gick inte. Jag tänker inte ta en rematch heller. Jag orkar inte. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Ha en underbar, underbar fredag, mina vänner. Så hörs vi väldigt, väldigt snart igen. Tum upp för mer tecken. Kan vi nå 2-3 likes så hade jag uppskattat det. Okej, nörderiet is out. Peace.